Hej! Välkomna till den här andra föreläsningen som ska handla om projektet eller databasen Wettbakt. Den här gången ska vi titta lite mer på hur man kan använda Wettbakt och hur ni som studenter kan ha nytta av Wettbakt när ni läser bakteriologikursen. Vi börjar med att titta på startsidan för webbplatsen. Och webbplatsen finns på både svenska och engelska, och eftersom föreläsningen här är på svenska så ska vi gå över till den svenska sidan. Det gör man genom att klicka högst upp i högra hörnet. Där har vi den svenska sidan av databasen. Här finns det lite olika rubriker som kan vara värda att lägga på minnet, och vi ska gå och titta på den övre listen här först. Och den första rubriken vi har där, det är bloggen. Och det finns alltså en blogg som jag så småningom kanske kommer att prata lite mer om. Sen finns det biokemiska tester, och vi kan titta på vad den delen av databasen innehåller. Så vi klickar på biokemiska tester och får då upp en innehållsförteckning över olika tester. Och vi skulle kunna välja en av dem, till exempel koagulastestet här, och gå in och titta lite närmare. Och då ser vi att vi kan titta dels lite allmänt om vad testet används för. Sen beskrivs metodiken. Och slutligen så kan vi se vilket användningsområde just det testet har. Och ibland så kanske de här sidorna är länkade till ifrån olika delar av databasen. Och så kan man gå in här och titta på tester också. Vi ska gå tillbaka till startsidan. Det gör vi där. Och sen ska vi titta på nästa rubrik här, odlingsmedia. Där finns det beskrivet olika odlingsmedia för bakterier. Och det är beskrivet hur man blandar till de där medierna och vad det används för. Det kan ni gå in och titta på själva. Sen har vi en termlista. Och sammanlagt så innehåller biokemiska tester, odlingsmedia och termlistan 100 olika termer, begrepp och förklaringar till odlingsmedia och tester. Vi ska gå in i termlistan här och titta ett litet tag, och vi skulle kunna börja med att titta på tillväxtkurvor som vi kan hitta om vi scrollar ner lite grann. Och så går vi hit till tillväxtkurvan, klickar. Och då ser ni att vi har en inledning som talar om lite allmänt vad tillväxtkurvor är för någonting. Och då förklaras i samband med det ett begrepp som heter generationstid. Ni kan se en bild på tillväxtkurvan, hur den ser ut här, och en beskrivning till varför den ser ut som den gör. Och det finns också en beskrivning för hur man bestämmer tillväxtkurvan. Och många olika bakteriologiska begrepp är förklarade på det här sättet under termer i Wettbakt. Sen finns det lite fler rubriker här, bland annat bilder. Och genom att klicka på bilder så kan vi få upp ett galleri som visar alla bilder som finns med i Wettbakt. Och här kan ni alltså gå in på de här bilderna och titta närmare på dem. Och de här bilderna, de ligger också på de olika bakteriesidorna. Så att när vi kommer till första bakteriesidan så ska vi gå in och titta närmare på de här bilderna i förstorade versioner. Men som ni ser då så finns det alltså väldigt många bilder i Wettbakt, och de där bilderna är fritt fram att använda för icke-kommersiella syften enligt det här Creative Commons-begreppet som finns förklarat under varje bild. Vi går tillbaka till startsidan. Och så finns det lite olika sätt att söka i databasen också. Man kan söka på bakterier, man kan söka på olika begrepp och termer, man kan söka på nästan vad man vill. Och vad man ska tänka på är att det är ibland viktigt att stava rätt, eller åtminstone nästan rätt. Vi kan ju prova lite grann och se hur det fungerar. Det finns en bakterie som ingen kan stava rätt till, och den heter Erysipelatrix rusiopatiae, orsakar rödsjuka hos grisar. Och försöker man stava till den så kanske det kan bli någonting sånt här, Erysipela. Och sen kanske man tycker att det inte är värt att skriva mera, för det blir säkert fel. Men då kan man söka på det där lilla korta begreppet.
Och så ser vi då att den inte hittade någonting i de här olika textavsnitten, men det finns ett par bakteriesidor som kommer upp. Och bland annat en bakterie som heter Erysipelagic rhizopathiae, och då kan man komma in på den bakteriesidan på det där sättet. Men vi ska titta mer på bakteriesidorna om en liten stund. Gå tillbaka till startsidan här igen. Och går över till att titta på vad som finns mer här uppe. Publikationer, det där kan ni gå in och titta på själva. Det finns några publikationer som har samband med vettbakt eller delar av vettbakt som kan vara värda att kunna nå snabbt. Om ni vill veta lite mer om bakgrunden till vettbakt så kan ni gå in här och läsa på om vettbakt. Och vi har ett kontaktformulär, det kan vara värt att klicka på det så ni ser hur det ser ut. Och där har ni möjlighet att ställa frågor till oss, och ni kan också kommentera vettbakt. Och vill ni kommentera anonymt så går det bra. Vi går tillbaka till startsidan. Och sen kan vi titta på de olika rubrikerna som finns. Här har vi en rubrik som heter senast uppdaterade. Och där dyker upp en lista då på de bakterier eller de metoder, de begrepp som finns i termlistan eller odlingsmedia eller biokemiska tester eller överhuvudtaget på vettbakt nyheter kan dyka upp under den här rubriken. Sen finns det en rubrik som heter nyligen beskrivna, och där kommer då veterinärmedicinskt viktiga bakterier som nyligen har beskrivits dyker upp. Det kan vara bra för de som jobbar ute i fältet och kanske inte alltid håller sig ajour med vad som händer. Där kan man då se när det dyker upp nya bakterier. Och tyvärr är det ju så att man ibland så byter man namn på bakterier. Och då kan det vara bra att se när det händer, så att här kommer en lista på senaste eller aktuella namnbyten. Men kom ihåg att de gamla namnen finns alltid kvar i vettbakt. Så om man söker på ett gammalt namn som man helst inte ska använda, så får man ändå upp rätt bakterier. Här finns en rubrik som heter mest besökta. Och där kan man se då vilka bakteriesidor som är populärast eller har varit populärast under den senaste tiden. Och om man vill veta lite mer kan man trycka på mer information. Så får man upp den här lilla listan där det står vilka bakterier som har besökts mest under de närmaste 7 dagarna. Och här ser ni att det är Staphylococcus epidermidis som har haft 350 besök under de senaste 7 dagarna. Och i den här listan så finns det totalt 50 bakterier. Sen ska vi titta på den här listan som är väldigt viktig. Det är phylogenilistan. Alltså där kan man få reda på hur bakterier är besläktade med varandra, hur de klassificeras och vilka grupper de tillhör. Och den högsta gruppen i hierarkin, det är ju phylum. Och phylum, det är alltså huvudutvecklingslinjer. Alltså här får vi en lista på de huvudutvecklingslinjer som har representanter med i databasen vettbakt. Om vi klickar på phylum där så ser vi här att det finns 9 stycken phyla som är representerade i vettbakt. Alltså de veterinärmedicinskt viktiga bakterierna finns bara i 9 utav de cirka 25 olika fyla som finns beskrivna. Om man istället går vidare här och trycker på klass så ser vi vilka klasser av bakterier som finns representerade i vettbakt. Och man kan istället för att gå till ordning sen för att komma neråt i hierarkin så kan man titta på klassen Clostridier till exempel och se vad den innehåller för någonting. Och då ser vi att det finns bara en ordning under klassen Clostridier, och den heter Clostridiales. Och går vi vidare där så har vi olika familjer. Om man istället klickar på familj här borta, då får man ju upp alla familjer som finns representerade i vettbakt. Men det man oftast använder när man vill gå in och söka på en viss bakterie, det är ju den här rubriken, genus eller släkte som man säger på svenska. Då får man upp en lista på alla släkten som är representerade i vettbakt, och så kan man gå till något släkte där som man är intresserad av, till exempel Mannheimia, klicka på det
och får upp en lista på de tre Mannheimia som har representanter i vetbakt och som alltså är viktiga inom veterinärmedicinen. Och sen kan man klicka på den man är intresserad av då och kommer till motsvarande bakteriesida. Men vi ska titta på bakteriesidorna om en liten stund. Men jag skulle också vilja säga några ord om den här sista rubriken, alltså art eller underart. Om vi klickar på den så får vi upp en lista på samtliga bakterier som finns representerade i vetbakt. Och det är 217 stycken idag. Och här ser ni någonting som kan vara användbart för er, nämligen att bakterierna är färgkodade. De är röda, gröna, blå eller gula. Och jag brukar säga att om man inte har så mycket tid kvar att läsa till tentan så ska man satsa på de röda bakterierna först. Det är de som är mycket viktiga inom veterinärmedicinen. Och de gula bakterierna, de är viktiga men inte riktigt lika viktiga som de rödmarkerade. De grönmärkta bakterierna är mindre viktiga då naturligtvis. Och de blåmärkta, det är bakterier som är huvudsakligen av humanmedicinskt intresse. Men som vi ändå tycker att ni bör känna till. Det hör liksom till den veterinärmedicinska allmänbildningen. För att underlätta lite för sig så kan man då klicka på de allra viktigaste bakterierna här. Och då får man en lista på de rödmärkta bakterierna. Vi ska gå tillbaka till startsidan ett litet ögonblick. Nu är vi tillbaka till startsidan igen och vi ska sortera om bakterierna en gång till. Och vi tar upp den här listan med alla arter där de ligger nu osorterade. Och då ser ni här att man kan sortera upp dem efter antalet baspar i genomet. Det vill säga vill man veta vilka bakterier som har väldigt stora genom eller vilka som har väldigt små genom. Eller jämföra dem inbördes så kan man klicka på den här listan och få dem sorterade. Och då ser det ut så här att den bakterie som har det största genomet kommer överst i listan. Det är Burkholderia pseudomallei som har över 7 miljoner baspar i sitt genom. Och så vidare. Ni ser här man kan scrolla ner och komma ner till de som har väldigt små genom. Och det är då framförallt mykoplasmerna. Och sen de som inte har några siffror i den här kolumnen överhuvudtaget. Det är sådana bakterier som man ännu inte har sekvenserat genomet för. Vi ska gå upp och titta här överst i listan igen. Så ser ni att man kan också sortera dem efter hur många ribosomer RNA-operon de har. Och om man skulle vara intresserad att se hur flitiga vi är så kan man sortera dem efter det datum som de uppdaterades i. Och då får man en lista på de senaste uppdaterade och med fallande uppdateringsgrad. Sen tänkte jag att det kunde vara dags att titta på någon bakteriesida och vi skulle kunna välja E. coli som ju är en vanlig bakterie och viktig i många sammanhang både inom humanmedicin och inom veterinärmedicin. Så då går vi in här på genuslistan igen och tittar efter Escherichia. Det har vi där. E. coli står ju för Escherichia, genuset. Och det är bara en art under det genuset och det är Escherichia coli, alltså E. coli. Då klickar vi upp på den och här får vi då upp en typisk bakteriesida. Och vi ser här direkt att det är en sån här rödmarkerad bakterie, alltså den är viktig för er att kunna. Här kan vi få lite information om själva namnet under etymologi. Talar om då hur bakteriens namn har bildats, alltså hur det är härlett. Taxonomilisten kommer tillbaka här med fylum, klass, ordning, familj, genus och så vidare. Och här finns information om koloniutseende under makromorfologi och där finns bilderna igen då, samma bilder då som finns med i bildgalleriet. Klickar vi på en bild här så får vi den uppförstorad på det där sättet och ibland kan man behöva öka storleken på den här bilden lite grann för att se allting. Och här får ni också information om vad det här CC, alltså Creative Commons, betyder för någonting och hur man då kan använda de här bilderna i icke-kommersiella sammanhang. Ofta så visar vi då en översikt på plattan som bakterien är odlad på
Och sen visar vi en närbild på bakteriekolonierna för att man mer ska kunna se morfologin för bakterierna. Sen finns det också gramfärgningsbilder. Det är ju någonting som är viktigt inom diagnostiken, och även där så har vi två versioner av de här gramfärgningsbilderna. En bild visar ungefär hur det kan se ut i mikroskopet, och den andra visar en del mer detaljerad bild av bakterierna. Och det är alltså användbart för er när ni gör era laborationer så småningom. Sen finns det information om metabolism, hur de reagerar med olika enzymer, vilka enzymer som används för diagnostik, hur de fermenterar kolhydrater och så vidare. En sak som ni ska komma ihåg är att om ni undrar vad de här fältrubrikerna här egentligen betyder, så kan ni klicka på dem, till exempel etymologi där, så dyker upp en liten förklaring till det. Man kan behöva öka storleken där för att se. Och där ser ni alltså vad etymologi betyder och vad som finns under det där fältet. Vi kan gå ner och titta lite längre ner på listan här. Här finns det information om vilka specialmedia man kan vilja använda för att identifiera de här bakterierna. Och det är olika då för olika bakterier, och visar koloniutseende för E. coli i det här fallet på de olika medierna som man använder. Information om värddjur, sjukdomar på svenska och engelska. Sjukdomsbilden, alltså symptomen eller de kliniska bilderna, kan det stå någonting om. Det råkar det inte göra just i den här, för den här bakterien. Det är ju lite olyckligt, men det blir så, finns så väldigt många sjukdomsbilder, så det är lite svårt att beskriva det kortfattat, men vi arbetar på att få någonting där. Virulensfaktorer, alltså patogenicitetsfaktorer, är beskrivna. Och här har ni en lista på genomsekvenser, på ribosom-RNA-sekvenser, och hur man kan hitta de där sekvenserna i andra databaser. Här finns en rubrik om bestämmelser, alltså vilka lagar och förordningar det finns som reglerar en upptäckt av bakterien i fråga. Ibland kan vi ha en speciell kommentar. Och här finns också referenser till litteraturen. Det kan vara till artiklar i Svensk veterinärtidning, det kan vara till doktorsavhandlingar som har skrivits vid SLU eller andra universitet, och det kan också vara till bra översiktsartiklar eller till andra webbplatser. Jag tror jag ska sluta här, och jag hoppas att ni nu har fått en inblick i hur man kan använda databasen. Och nästa gång vi träffas, eller ni lyssnar till den här föreläsningen, så blir det en fortsättning, och den kommer då att handla om de här modulerna till Vetbakt som har tillkommit senare. Alltså bloggen, quizarna och Vetbakt Lab, som handlar om virtuella laborationer. Då ses vi senare.